Bruce, Motorblog Sweden. Din oljeklick på nätet. Ah, god jul! Uppgifter i det här flyttprojektet? Nej, jag kör bara maskintrailern. Ja, det är inte så bara. Ja, för mig är det bara. Det är inga större bekymmer. Mm. Det finns utrymme så. De hade ju pumpat upp huset, vet du, på klossar då liksom, med luftkuddar, så det var ju bara för mig att backa in under och komma rätt då. Man kan styra trailern åt, så att man får det precis i centrum. Det är ju viktigt. Vad är det du måste tänka på speciellt då? Liksom, vad är svårast med att flytta ett hus här? Nej, det är att vara liksom skärpt och se vart man har hörnerna. Att man tar med sig stolpar och trafikljus och sånt. Att flytta ett hus är ingenting man ser varje dag direkt. Det här huset väger cirka 20 ton och trots att det här ses som en enkel flytt så har det sina små problem att ta sig fram i rondeller, vid stolpar och skyltar. Och nu på vintertid så är tiden knapp. Speciellt här uppe i norr när det blir mörkt snabbt och sikten förändras. Och då är det tur att det finns backup. Ja, jag försöker att inte se till så vi inte kör kullstolpar, skyltar och bilar och allt. Han ser ingenting bakom, så jag är bakom och dirigerar och hjälper till så vi hittar. Tror du trafikanterna förstår liksom hur bökigt det är att köra ändå? Det tror jag inte, för de har inget begrepp om sånt inte. De signalerar bara och så ska de förbi. Jag bara försöka få det att flyta, att det inte tar stopp överallt och sånt. Då går det ju hyfsat, men ingen orkar ju vänta i 5 minuter. Men det här är ändå en baggis för er att flytta sånt här stort hus? Ja, vikten är inget problem. Det är egentligen bredden och höjden som blir bekymmer. Så att det går bra. Vårt vägsystem, är ens anpassat för att flytta kåkar så här? Ja, inte riktigt. Men den här är ju inte så stor, så det här går väl hyfsat. Det är ju... Men det är lite gränsfall på vissa ställen. Hur mycket förarbete krävs det för att flytta ett hus här? Ja, det är mycket. Du måste räka och palla upp huset och komma under och komma sig vidare. Som vi ser, det är nära överallt. Det blir värre här borta, men det går vägen. Men nu måste jag försöka hinna i kapp. Nu får huset. Är det inte störst att gå först då? Normalt så är det så. Men hur känns det då att se sitt hus liksom bara fara iväg på ett helt annan plats? Jo, men det var jättehäftigt. Och sen är det lite kul tycker jag också att i de tider vi nu lever att vi faktiskt kan återvinna och använda en sån här fastighet på ett nytt ställe. När vi känner att vi inte vill ha kvar den så finns det andra då som vill bygga vidare på den. Så det är jätteroligt.